Ja, man kan få skålen där uppe. Rikande het mat. Ja. Fan vad det låter. Och damm, tack också. Tack så hemskt mycket. Tack, tack. Mm. Har du fått allting med det? Det är inte räkna. Det är varmt ut. Nej, det är hur är det? Vill du ta lite bort? Det är en nice food. Kom och ät upp det här. Vi vill och inte ha mer. Jävla mojigt.